I den här låten använder vi ett orgelljud. Orgeln har paus i början och kommer in först på refrängen med slingan som står i boken. Så här ser den ut. 1, 2, 3, 4. I mellanspelet kommer det också en slinga. Den låter så här. 1, 2, 3, 4. Man kan också spela ackord i mellanspelet som vi gör på skivan. Det låter så här. 1, 2, 3, 4.